Shalom Israelvänner, välkomna till Kärnkajemmet. Idag har vi en spännande intervju med riksdagsmannen Lars Adaktusson. Varsågoda! Välkommen Lars Adaktusson. Tack så mycket. Jag tänkte vi skulle börja prata om fredsavtalen. Två historiska fredsavtal på kort tid. Hur kommenterar du? Fantastiska nyheter. Ett historiskt skeende som vi är i nu. Där vi ser hur kontakter med arabvärlden, mellan arabvärlden och Israel, som har varit omöjliga under de senaste 70 åren sedan Israels tillkomst, plötsligt blir en realitet med allt vad det innebär i positiva effekter. Det är fantastiskt. Vad beror detta på? Jag tror att det beror på flera faktorer bakom. En är naturligtvis att det är fler länder än Israel som ser vad som pågår i Iran. Och det iranska inflytandet som ökar i regionen och maktanspråken och våldet som den iranska regimen står för. Hur det hotar hela stabiliteten i Mellanöstern. Och också med globala implikationer skulle jag säga. Så att det är en faktor att fler och fler länder ser att det stora hotet mot en fred i Mellanöstern, handelsmöjligheter, är inte Israel utan det är Iran. Så handelsmöjligheter också? Ja, sen är det naturligtvis en viktig faktor också att Israel har en teknologi och en intressant liksom vetenskaplig och IT-mässig kunskap och erfarenhet som naturligtvis är oerhört intressant för de här länderna. Så det är också en faktor. Och en tredje faktor som jag inte tycker att man får glömma bort i det här sammanhanget, det är att bakom det här så finns också en framgångsrik och, skulle jag vilja säga, skicklig amerikansk diplomati. Hur vill du recensera de svenska rapporterna kring de här avtalen? Jag känner både en upprördhet och någon slags ilska över att detta inte knappast alls uppmärksammas. Och att de politiska kommentarerna ifrån både regeringen och ifrån stora delar av oppositionen är så oerhört njugga. Jag känner en någon slags... Det här blir någon slags illustration på det som vi har talat om så många år ifrån Vänskapsförbundets sida, nämligen att vi lever i ett av Europas, eller kanske Europas mest israelfientliga land. Det här bristen på engagemang och bristen på uppmärksamhet kring det här historiska skeendet, jag kan inte koppla det till något annat än till fientligheten mot Israel. När du var Mellanöstern-korrespondent för Sveriges Television, så en av de krig som du rapporterade om, det var ju då norra Israel mot Hezbollah. Mm. Kan du kort bara beskriva hur det var att rapportera kring det? Ja, det var ju ett krig som startades med en militär attack mot israeliska soldater på gränsen mellan Libanon och Israel. Och det var uppenbart så att det var Hezbollah som inledde detta genom att kidnappa och också döda ett antal israeliska soldater. Det såg vi ju alla utspelas och det rapporterades det om. Men sen i den fortlöpande rapporteringen då när Israel genomförde sina svarsaktioner så att säga på den Hezbollahs agerande, så fick det inte sägas att det här kriget hade startats av Hezbollah. Och när du säger fick inte sägas, då pratar vi alltså om SVT:s ledning. Ja, så det var ju, jag var ju anställd av SVT. Jag var på plats för att rapportera om detta, och när jag i min rapportering återkom till detta vid några tillfällen att kriget inleddes med att Hezbollah vidtog de här åtgärderna och agerade på det sätt de gjorde, så blev jag kontaktad hemifrån och de ville då att jag skulle inte uttrycka mig på det sättet. Det gick inte att säga enligt bilden på SVT:s nyhetsredaktioner vem som hade startat kriget. Och det var ju ren historieförfalskning. Vi hade en stor diskussion om det, och jag var ju heller inte, man är inte i den positionen som
som utsedd korrespondent att man kan, man har inga åtgärder att vidta så att säga, utan jag försökte rapportera på det sätt jag hade gjort utan att för den skull så att säga provocera de som fanns på hemmaplan. Debatten om Hezbollah har ju fortsatt. Och nyligen så hade du en debatt med utrikesministern i riksdagen där ni talade om den här möjligheten att klassa hela rörelsen som en terrororganisation som en rad europeiska länder nu har gjort. Mm. Vad kom ni fram till? En bra fråga. Jag tycker inte att jag fick svar på mina frågor. Min fråga var ju varför inte Sverige sällar sig till de länder som har fattat beslut om att terrorklassa hela Hezbollah. Och EUs beslut som togs 2013 tror jag det var, byggde ju på en ovilja att se verkligheten. Och då gjorde man en uppdelning mellan en politisk gren av Hezbollah och en militär gren som är en ren uppfinning från EU-sidan. Och så terrorstämplade man den militära delen. Medan Hezbollahs ledare själva säger väldigt tydligt att det finns ingen militär del och en politisk del. Det finns en motståndsrörelse, en enhet som kämpar mot Israel. Så att min fråga då var ju till utrikesministern om det inte är dags att inse verkligheten och också acceptera den definition som Hezbollah gör själva och ett antal andra länder gör. Men svaret var att den svenska regeringen är inte beredd att göra detta. Och anledningen är att Hezbollah ses som en viktig politisk faktor i Libanon, vilket det ju är. Men icke desto mindre är det en terrororganisation som mördar civila och som vars enda mål och anledning till tillkomsten var ju från början att utplåna Israel. Så att det är ingen tvekan om att det är en terrororganisation. Och jag beklagar verkligen att den svenska regeringen inte har viljan och insikten om att det faktiskt skulle betyda oerhört mycket för Israels säkerhet. Ju fler länder som klassar Hezbollah som en terrororganisation i dess helhet. I södra Israel så finns ju Hamas i Gaza och de senaste månaderna så har ju hundratals brandattacker som har skövlat väldigt, väldigt stora områden med skog och växtlighet och så vidare. Och Keren Kayemet har jobbat i över 100 år med att plantera träd och skapa ett grönskande Israel. Mm. Kommentar? Ja, det här är ju ett historiskt arbete som har lagts ner och jag tror att inte minst när man träffar israeler på plats i Israel så finns det en stor tacksamhet för det arbete som har gjorts när det gäller trädplantering. Och den har ju varit oerhört viktig och är fortfarande. Så det är klart att rasera detta arbete genom de här terrorattackerna som det handlar om, terrorballonger eller vad man nu kallar det, det är vedervärdigt. Och det är ju i sak självklart emot all folkrätt och allt som alla internationella regler som finns. Men det är också i grunden ett hot emot naturligtvis det israeliska folket och oskyldiga civila. Vänskapsförbundet har ju höjt målsättning kan man säga. Du talar om Sverige som Israel fientligaste landet i Europa och målsättningen är ju Israel vänligaste. Ser du några ljus i tunneln tycker du? Det här är en väldigt järv målsättning. Målsättningar ska vara järva. Men det är klart att jag inser och vi inser som vänskapsförbund att det är ingenting som kommer att förverkligas på kort sikt, inom något år eller två. Utan det här kräver ett väldigt långsiktigt och medvetet genomarbetat arbete. Vad är det viktigaste enskilda steget som du ser det? Det viktigaste steget är att det alltid i den svenska samhällsdebatten finns en stark röst för Israel och för Israels intressen. Därför att den svenska debatten alltid är så ensidig och inte har med hela perspektivet. Så att i varje debatt om Mellanöstern där inte Israel så att säga, nämns eller finns med,
så riskerar ju Israelfientligheten att öka ytterligare. Så därför är det så viktigt med närvaro i mediala sammanhang. Närvaro och aktivt arbete, inte minst i politiska sammanhang. Och också en vad ska jag säga, ständigt pågående dialog mellan oss i Vänskapsförbundet och det politiska systemet, partierna, regeringen, UD, alla de här viktiga institutionerna som vi har på den sidan. Och det har vi arbetat hårt med nu under Stefan Dossis ledning, att etablera oss som en part i samtalen med det politiska systemet, både med partierna, med regeringen och UD. Och jag tror att här någonstans ligger en nyckel till framgång. Därför att om det är så att vi finns med i de sammanhangen, om det är så att vi blir en part som man vill tala med, då kommer det också märkas i den allmänna debatten. Och då blir det, får vi också en större plattform medialt och också i sociala medier, vilket vi har arbetat väldigt hårt med de senaste åren och lyckats bra med. Så att det hänger samman det här. Men vi kan inte bara skriva debattartiklar. Det är viktigt att synas där. Men det är minst lika viktigt att arbeta i de här informella nätverken och föra fram Vänskapsförbundets budskap. Tack så mycket för att du kom hit. Tack så mycket. Och lycka till med ditt arbete. Tack Ruben. Shalom, Israelvänner. Jag heter Max Federman, representerar Keren Kayemet. Vi har en svår situation nu i Israel på grund av coronasmittan. Hjälp oss att hjälpa de fattiga, de äldre, de utsatta i Israel med matpaket. Vi behöver din hjälp. Tack. Hjälp de nödställda i Israel. Du kan swisha eller donera via bankgiro. Märk din gåva, mathjälp. Varmt tack för din gåva.